Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi. Nu tänker jag bli allra bäst och byta upp ett lag. Jag ska söka och fånga flest och träna någon dag. Jag ska resa från stad till stad, se efter Pokémon. Så får jag se vad snart är klar, var kraften kommer ifrån. Pokémon, måste fånga dig du och jag. Tillsammans är vi en lag, Pokémon, som är med snabbet. Vi räddar världen om vi är. Pokémon, måste fånga dig du och jag. Livet är att klara sig, du är mig och jag är dig. Pokémon, måste fånga dig, jag ska fånga dig. Vilken nya kille? Han är äcklig. Att han är äcklig. Alltså han är skitsnygg, typ. Den nya killen på vår skola. Nej men han typ går råägg, typ går runt och nyser. Och så typ så här snorar. Jätteäcklig. Eller vad kul. Ja. Jag tar damp det. Finns i skogen, vandrar omkring. Han vandrar omkring och han hittar ingenting. Vilsen hoppar, stenar och bär. Han vandrar omkring, jag vet inte vad han är. Den här luktar också. Vi ska ta med den här hemma. Oh well. Oh well. Oh well. Oh well. Ich bin Schnappi, das kleine Krokodil. Komm aus Ägypten, das liegt direkt am Nil. Zuerst lag ich in einem Ei, dann Schnie, schna, schnappte ich mich frei. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Schnie, schna, schnappi, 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 schnapp. Ich bin Schnappi, das kleine